tidig entré med anledning av det jubileum och de hyllningar som ska komma till Mattias Johansson om en stund. Och vi ser att det är riktigt bra tryck i ladan idag. Som svar på tal på det vi har pratat om. Tifo, Färjestad är på gång inför den här speciella kvällen. Hovströms kiosk som Åke Unger pratade om såg vi också där i banderollen där hela föreningen då alltså tog sin början.